Oh, nästa utan min räknare igen. Så blir det så här i A då. Sorry. Ruten ur 3 upphöjt till 4. Den här ruten ur betyder, om det finns ingen som säger så blir det en halv. Så upphöjt till 4. Så har vi 3 upphöjt till en halv multiplicerat med 4. Så har vi 3 upphöjt till 2 istället. Så är det 9. Alltså hälften av 4 är ju 2. B. Så har vi 5 upphöjt till 1,5 multiplicerat med 2. Betyder det? Vi multiplicerar dem där uppe. Så har vi 5 upphöjt till 3. Det är ju 125. C. Så har vi 2 upphöjt till negativ 2 genom 5 upphöjt till negativ 2. Okej. Och det här är lite tricky här nu då. Om vi flyttar 2 där nere så blir det så här. 2 upphöjt till 2. Och sen om vi flyttar 5 där uppe så blir det 5 upphöjt till 2. Jag ska förklara hur det går till. Den här, vet ni den här? A upphöjt till negativ x är lika med 1 genom x. Så det vet ni redan där. Så jag kan sätta isär dem. Så 2 upphöjt till negativ 2 multiplicerar med 1 genom 5 upphöjt till negativ 2. Och den här är jätteviktigt att ni måste kunna. Så om jag kan säga den här nu 1 genom 2 upphöjt till 2 multiplicerar med den här ettan där. Den här ettan där kan jag skriva 5 upphöjt till 0 genom 5 upphöjt till negativ 2. Jag hoppas att ni ser fortfarande. Och sen när man är klart med den så har du en fjärdedel nu där. Multiplicerar med har du 5 upphöjt till 0 minus negativ 2 på grund av den här a upphöjt till x genom a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x minus y. Så har vi en fjärdedel multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så har vi 25 genom 4. Vad blir det då? 12,5 genom 2. Så har vi 6,25. Okej? Det är för C. A för C. Och då för D här nu då. Så har vi 6 upphöjt till 2 tredjedelar upphöjt till 3. Så har vi 6 upphöjt till 2 tredjedelar multiplicerat med 3. Den där blir 1. Så har jag 6 upphöjt till 2 som är 36.